Sagan om Rödluvan och Bert-Åke Varg. Det var en gång en skog som var full av träd. I skogen brukade det trippa omkring en söt liten flicka som alla tyckte om. Hon var god och rar. Den älskvärda en helt annan dag i skogen var lilla Rödluvan på väg till mormor med en kylväska full av sockerkaka och extra söt hallonsaft. Men då plötsligt tog den vackra musiken slut. Och Rödluvan kände att någon fluktade på henne. Det var Bert-Åke Varg, en pojke som nyligen flyttat till de nybyggda radhusen inte långt därifrån. Innerst inne var Bert-Åke en snäll och fin pojke, men ytterst ute var han dum i huvudet. Arg! Men Bert-Åke var inte bara knäpp i skallen, han var en godisgris också. Och när chokladbiten tagit slut fick han syn på Rödluvans inbjudande kylväska. Bert-Åke älgade fram och tog till all sin list. Jag såg vem det var! Han sprang däråt! Vad har du där i? Sockerkaka och extra söt hallonsaft till min gamla sjuka blinda mormor. Bert-Åke använde små partiklar av sin hjärna och tänkte att blinda mormor säkert hade ett helt skafferi fullt med ännu mera godsaker. Jaså? Var bor hon då? Hon bor i stugan i gläntan där borta. Oj, vilka fina blommor det var här. Tror du inte att hon skulle gilla att få en bukett av dem? Nej, hon är allergisk mot pollen. Men det är tanken som räknas. Det tänkte jag inte på. Så du och tänk på det här ett tag. Okej. Hej! Bert-Åke älgade okontrollerat iväg mot mormors skafferi medans Rödluvan stod kvar och tänkte på att det är tanken som räknas. Vem är det? Det är bara jag. Nej. Det är bara jag, den lilla flickan med den röda luvan. Jag ska äta upp alla dina sötsaker. Men jag ska ha med mig en massa sötsaker till dig. Ja, men det låter gott. Kom in du. Som många andra gamla människor hade även mormor problem med sur mage. Och luften inne i stugan var den värsta Bert-Åke någonsin känt. Jag tror visst att mormor är lite dålig i magen. Du skulle inte kunna vädra lite, för annars så drar jag hem. Jo, men visst, lille vän. Det är klart att jag... Mormor rapade fram till fönstret. Men se, det skulle hon inte gjort. Som tur var hade mormor ställt sin soptunna precis nedanför fönstret. Och sopgubben hade inte varit där på över 3 månader, så hon landade mjukt. Snask, snask, nu blir det snask! Inne i stugan blev det nu full fart på godisgrisen Bert-Åke Varg. Han sprang fram till skafferiet och började rota efter allt sött han kunde komma över. Bland annat ett helt paket socker. Nej, inte socker. Socker. Men då plötsligt... Nej! Du måste vara Rödluvan! Bert-Åke rörde sig stel av panik bort mot sängen och tog fram det fejkade mormorkittet. Sen klädde han ut sig till mormor så fort han kunde. Och när förklädnaden var total var det bara att docka med bingen. Det vill säga sova. Tja mormor! Oops. Oj! Men mormor!
Du är inte lik. Vilka fula öron du har. De är inte alls fula. De fungerar jättebra. Ja, förlåt då. Vad sa ni? Förlåt då. Men mormor, vilka röda ögon du har. Ja, jag var på fest igår. Mamma, vilka risiga gaddar du har. Hela munnen ser ut som en nedbrunnen gärdsgård. Ja, det är för att jag aldrig borstar tänderna. Och det tänker jag inte göra när jag ätit upp det som finns i din kylväska. Fejkmormor kastade sig över kylväskan och rödluvan blev besviken. Nej mormor, nu blir jag besviken. Vi brukar ju alltid äta snask tillsammans. Vad ska jag få då? Jag tror det finns något till dig i kylväskan. Längst ner. Längst ner? Mm, längst ner. Okej då. Den godtrogne och lätt korkade rödluvan kollade längst ner i kylväskan. Men mormor, kylväskan är helt tom. Då får vi väl fylla den med något då. Åh nej, rödluvan var instängd. Wow, jag måste säga själv att det blev ett ganska kyligt trick. Ungefär samtidigt som Bert-Åke levde rövare kom en fågelskådare struttande. Han hade en kikare som funkade förvånansvärt bra med tanke på att det bara var två ihopsatta tomma toarullar. Fågelskådaren hörde ett ljud som påminde om den sällsynta fågeln rapnäbben. Och ljudet kom från mormors stuga. Ja, det är tjusigt. Fint. Fågelskådaren följde den vackra fågelsången fram till stugan. Men hur likt än var så kom ljudet inte från en rapnäbb. Mormor! Jag är inte din mormor! Ja, nej, nej, det vet jag väl. Men du kallas ju bara för mormor i den här sagan, inte sant? Ja, ja, men det beror ju på att jag är en så snäll och god tant. Alltså, det är helt otroligt, mormor! Alltså, det där lätet, det måste jag få låna. Vad hade fågelskådaren nu i kikaren? Tack ska ni ha. Du får låna vad du vill. Bara du hjälper mig. Mitt skafferi är i fara. Ja, där inne är någon glupsk unge som håller på och trakasserar min dotterdotter och äter upp alla mina godsaker. Och jag som ska ha elva kaffe imorgon. Ja, alla älvorna ska titta förbi. Alltså det låter som min son, Bert-Åke Varg, som om han är i farten. Ta det lugnt, min sköna. Eller, ja, du i alla fall. Du. Jag är tränad att hantera krissituationen. Nu går vi. Bert-Åke! Vi kan väl snacka om detta i alla fall. Pappa! Vad gör du här? Åh, vad pinsamt! Stick! Sticka? Alltså sticka, ja, jag ska sticka. Men då ska du veta att jag tar med de två entrébiljetterna till godismässan i Alvesta. Godismässan i Alvesta! Åh, får jag? Ja, du ska få dem. Om du tar och går in och hämtar flickan och tar henne med. Ja. Slipsken, Lars. Farsan, det här är rödluvan. Rödluvan, det här är farsan. Rödluvan? Farsan, glömt. Men du kan kalla mig för pappa. Får jag biljetterna nu då? Ja visst, visst. Varsågod, varsågod. Hej! Hej då! Hej. Och nu mormor, det är dags för dig att hjälpa mig. Ja, precis så ska det vara. Mormor. Mormor. Rödluvan och Bert-Åke Varg for till godismässan i Alvesta. Och mormor hjälpte den snälle fågelskådaren att locka på den sällsynta och folkskygga rapnäbben. Så slutade även den här sagan lyckligt. Jag ser det var en lycklig saga.